Jim, kom tillbaka. Ja. Vi har ingen botta som kan springa ut och offra sig nu. Så vi får ta cover istället för att springa fram. Vi sitter i en sniper där. Nej. Gå tillbaka. Det är det inget. Hey, thanks. What? Oh, yes. Superpatrullen. Super Gustav som ramlade ner. Thanks. Aj, aj, aj. Okej. Yes. Jag såg det. Vad hände? Well, jag kastade i vattnet. Piché AI för både mig och Gustav. Okej. Oh, flashbang. Oh, shit. Jag ser ingenting. Why you do this to me? Oh god, I'm going to die. Bro. Thanks. Open the door, get on the floor. Everybody walk the dinosaur. What? Yes. What? Why don't you walk the dinosaur? Because I am a human. Oh shit. Stop.